Norrköping, augusti med resten av Göteborgs fyrverkerifabrik ger fantastisk musikfyrverkeri till musik av Rammstein! Thank you.
Så här sista dagen så finns det lite kvar att göra. Klockan 23 är det som traditionen bjuder Roxanne på Gamla Torget. Din är lite öppet. Ungdomsrum och marknaden öppet till klockan 24. Augustifesten som är före upplever Norrköping.